Hallo, wir sind bei F-Kond, das heißt Verbs Conditional, Third Lesson. Mal schauen, was uns Han erwartet. skulle svara om han var hemma. He should, he would answer if he were at home. I see. Om jag hade pengar skulle jag köpa nya kläder. If I had money, if I would had money, he would had money. If I had money, I would buy new clothes. Zuckerlingsbesser. Nein, new clothes. Ah, das würde ich auch gern machen. Vad skulle du vilja ha? What would you like? Skulle han äta surströmming? Yeah. Would he eat fermented herring? Jag skulle ge dig pengar om jag hade några. I would give you money if I had. Klingt komisch. Oh, if I had any. Skulle du bli ledsen om hon inte kommer? Would you be sad if she does not come? Oh my God, if I had enough money, I would buy all the roses in the world and give them to you. Okay. Om Om jag jag hade hade tillräckligt tillräckligt pengar pengar skulle skulle jag jag köpa köpa alla alla rosor rosor och och ge ge alla rosor till till världens världens och Å. ge Ge. dig. Dig. Das ist bestimmt falsch. Okay, om jag hade tillräckligt med pengar så skulle jag köpa världens alla rosor och ge till dig när först. Vad skulle du svara om han frågade? What would you answer if he asked? If the moose swam, it would become clean. Om algen simmade skulle den bli ren. Oh, Jag kan skulle man så vilja ha sagen? en glass. Schön, man kann das so sagen. Ich skulle vilja ha ein Glas. I would like an ice cream. Ice cream. Eiscreme. I would like an ice cream. Jag skulle vilja ha ein Glas. Ein Glas. War das richtig? Ja. Jag skulle inte äta den om jag var du. I would not eat it, eat, not eat it, if I were you.
Vad är id för meditering? La la la. Skulle han äta surströmming? Om du var vaken skulle jag ge dig mat. If you were awake, I would give you food. Ja, mat. Hon skulle svara om du frågade. She would answer if you asked. Jag skulle vilja träffa henne igen. I would like to meet to see her again. Om jag hade pengar skulle jag köpa nya kläder. Om jag hade pengar skulle jag köpa nya kläder. Om jag hade pengar skulle jag köpa nya kläder. Ja, glaub schon, ja. Om farmor kom hem skulle farfar bli glad. If grandmother came home, grandfather would be happy. Jag skulle äta om någon annan lagade maten. I would eat if somebody else cooked food. Cooked food. Han skulle svara om han var hemma. Skulle svara om... Han skulle svara om han var hemma. Han var hemma. Det är riktigt. Svara om det är... Jag skulle ge dig pengar om jag hade några. I would give you money if I... Had any. Nu kommer det mörda sentence. If I had enough money om jag hade tillräckligt med pengar. Med pengar. Skulle jag köpa. Världens alla rosor. O. Ge. Till. Alltså. Många. Så om jag hade tillräckligt med pengar så. Så. Skulle. Ja, köpa. Alla. Världens. Rosor. O. Ge. Till dig. Dig. Oh my god! Oh, det var riktigt. Det var den moment så. Und, är det jetzt richtig? Det var riktigt. Ja. Schön. Alltså. Jag skulle äta om någon annan lagade maten. I would
somebody is was somebody is cooked the food. Han skulle svara om han var hemma. Han skulle svara om han var hemma. Mm. Ha. Wow. Det har ungefär 11 minuter gedauert. Okej, ungefär 10. Wow. I am impressed. Jo. Varför skulle du ha ändrat det? Varför skulle du ha ändrat det? Why have you changed it? Why would you have changed it? Oh. Vad skulle du ha haft i väskan? What would you have in the bag? What would you have had? Vart skulle jag ha gått? What skulle jag ha gått? Where would I have gone? Han skulle ha blivit gammal om han inte hade dött. He would have become old if he had not died. Vi skulle ha varit glada. We would have been happy. Be happy. I would be gone. Jag skulle ha gått. That's right. Hon skulle ha skrivit en längre bok. She would have written a longer book. What would you have had in the bag? Vad skulle du ha haft i väskan? I våning, lol. Skulle du ha gått tillbaka? Would you have gone back? Han skulle ha skrivit. He would have written. Vi skulle ha varit ledsna. We would have been sad. Jag skulle inte ha ändrat någonting. I would not have changed anything. Hon skulle ha varit där. She would have been there. Hon skulle ha varit, hon skulle ha skrivit en längre bok. Hon skulle inte ha blivit gammal. She would not have become old. Vad skulle du ha ändrat? What would you have changed? Jag skulle ha gått. I would have gone. That's right. He would have become old if he had not died. Han skulle då han skulle ha blivit gammal om han hade inte hade om han hade inte död gett hade haft inte gett svara för komiska spröda sats. Han skulle ha blivit gammal om han inte hade död. Oh. We would have been sad.
Vi skulle blivit ledsen. Nu spørste først. Blivit ledsna. Vad skulle du ha ändrat? Vad skulle du ha ändrat? Ändrat, ja. Det talade själv och nippade sig oss med te. Från man också kommer av sig. Varför skulle du ha ändrat det? Why would you have changed it? Vad skulle du ha haft i väskan? Would you have had in the bag? He would have become old if he had not died. Han Han skulle skulle ha ha blivit blivit gammal gammal om om han han hade hade inte inte haft haft dött. Det är bara fars. Hä? Wieso steht denn nirgends Haft im Satz? Han skulle ha blivit, ja, skulle ha blivit, ja, gammal, ja, om han, ja, inte hade dött. Åh, da kommt gar kein Haft rein. Ah, that explains. We would have been sad. Vi skulle ha blivit ledsna. Han Han skulle skulle ha ha blivit blivit gammal gammal om om han han hade hade inte dött. dött. Jag kan säga sin. Man har keinen sinn. Det är bara falsch. Han blivit gammal. Ja, så var det så riktigt. Om han... Alltså, inte hade dött mest. Okej, han... Han skulle skulle ha ha blivit blivit gammal gammal om om han han inte inte hade hade dött. dött. Så, jetzt aber. Geht doch. Oh, schwere Geburt. Und Nummer 3. Om jag hade hittat brevet skulle jag ha läst det. If I would have found the letter I, if I had found, ich, if I had found the letter I would have read it. Ich Skulle du ha ringt polisen? would you have called the police? Police. Varför skulle du göra sönder du kameran? Why would you break the camera? Skulle du kunna öppna fönstret? Could you open the window? Jag skulle ha gett katten mjölk om den hade varit törstig. I would have
given the cat milk if it had been thirsty. If I had found the letter, I would have read it. Om jag hade hittat brevet skulle jag ha läst det. Det vore en bra idé att ringa polisen. It would be a good idea to call the police. Who would you have called? Vem skulle du ha ringt? Vad vore jag utan dig? What would I be without you? Jag skulle ha gett dig allt jag har. I would have given you everything I have. Skulle du kunna bära min väska åt mig? Could you carry, carry my bag for me? Jag skulle göra vad som helst för mina barn. I would do anything for my children. Jag vill inte åt honom, jag vill inte. Skulle jag kunna få ett glas vatten? Skulle jag kunna få ett glas vatten? Could I have a glass of water? What would I be without you? Vad? Vore jag utan dig? Jag skulle ha läst boken. I would have read the book. I would have given the cat milk if it had been thirsty. Jag skulle ha gett katten mjölk. Om den hade varit törstig. Du skulle ha ringt honom. You would have called him. What would you do if you were me? Vad? Skulle du göra om du var jag? Han skulle ha läst boken om hon hade skrivit den. He would have read the book if she had written it. Would you carry my bag for me? Skulle du bära min väska åt mig? Das falsch. Skulle habe ich doch, du habe ich auch, kunna bära, okej. Skulle du kunna bära min väska åt mig. Also för det att jag det noch nie gemacht habe, ja, bin ich doch gar nicht mal so schlecht. So, sind es jetzt hier auch nur drei? Ja, gut. Yay, wir haben wieder neue Sachen. Juhu. So, es sind nur noch fünf übrig.
13 freischalten und 15 machen. So gut, wir sehen uns dann beim nächsten Mal. So, bis dann. Tschüss.